Om vi jämför koldioxidavtryck mellan mineralull och PIR på ett korrekt sätt måste vi jämföra EPD:er. Men vad är då en EPD? EPD är en miljövarudeklaration. Detta dokument innehåller information om påverkan på miljön av ett visst byggmaterial, i det här fallet isolering. Innehållet i denna deklaration är en standardiserat, vilket gör det idealiskt att jämföra olika material på ett objektivt sätt. Om man tittar på grundinformationen i en EPD för mineralull och PIR så tyder GWP, Global Warming Potential, på att PIR är sämre än mineralull. Att endast ta hänsyn till kilo i beräkningen enligt en EPD skulle ge en felaktig bild av koldioxidavtrycket för dessa material. Följande två faktorer är viktiga att ta med i beräkningen. Densitet för produkten och installerad volym i en applikation som tak. Eftersom densiteten och den installerade volymen för mineralull är högre jämfört med PIR så krävs det mindre kubikmeter material i en applikation för ett tak. Och detta leder till ett lägre koldioxidavtryck om man jämför steget A1 till A3, cradle to gate.